Efter succén med Påskpärlor släpper nu Olle Jönsson från Lasse Stefans sitt andra soloalbum om högtider. Denna gång hyllar han studenten med låtar som Sommarjobb. Nu tar du klivet ut i den stora och vida världen. Det är så svårt med jobb och lyckas, det gör du nog ej. Med på skivan finns också den nostalgiska tryckaren Min student. Jag har kvar din hand från en lång och blöt sommarnatt. Vi låg på ditt golv, studenten 2012. Och nu vill Olle även visa sin ungdomliga sida och ger sig därför in i housevärlden med låten Fy fan vad vi är bra. Man brukar ta studenten i trean, men du kan även ta den i tvåan. Ta ett grepp och ruska och skaka, var glad och le, jag sprutar tillbaka. Studentpärlor, en perfekt gåva att ge bort till den som tar studenten.